Okej, jag kan börja med att jag har detta svar. Jag byter på julafton. Sen där vi kommer. Smart to camera. Men då ser vi först ut och höra. Så här. På min lilla syster. Sen trycker jag på... Oj. Okej, sen trycker jag på den. Och då ser det ut så här. Då har jag... Då är jag inloggad. Då ser det ut så här. Först har jag meddelanden. Det är så här. Meddelanden, internet, kontakter, telefon och program. Och då börjar jag med spel. Då har jag en mapp så här. Då har jag först Ice Cream Jump. Ice Cream Jump. Sen har jag Moj. Om ni undrar vad Moj är så är det. Jag kan visa snart. En sak jag aldrig spelar. Är det? Det måste bara starta, förstår ni? Ja. Och om ni väntar ett ögonblick. Det är det Moj. Så. Detta är en Moj. Och man måste mata den. Så gör så den får sova och så här att få mediciner och spela spel så den ska bli glad. Sånt. Sen har jag Subway Surfer. Heyday. Eller Heyday eller vad man säger. Dragonfly Queen. Horde Shield. Swiped Food. Pet Rescue Saga. Bike Racer Boss 3 och Temple Run 2. Ja, det var alla spel jag hade. Det finns inte så mycket mer sen. Sen så här chattprogram, typ det är som chattprogram. Typ Snap, Kik, WhatsApp, Viber, Face eller FaceTime och ja. Och på chattprogram så har jag bara Snapchat. Ja. Om Snap. Då hade jag fått lite Snap. Lite mys innan träningen står den. Sen har jag fått den.
dator. Och sen Kik. Och sist men inte minst har jag WhatsApp och till slut Sara. Och ja, det var de senaste funktionerna jag beskriver med. Och sen på Kik. Så. Sen har jag på Sara olika program. Så först Movie Studio. Movie Studio. Sen YouTube och Videofilm. Sen där, där har jag sett Instagram-saker. Så jag typ, eller också en annan sak fast jag använder till Instagram om jag vill göra ett collage. Så jag först Pick-Stitch. Eller vänta. Pick-Stitch. Det där. Sen har jag helt vanliga Instagram. Sen har jag Instagram. Och ja. Ni kan ju ta och följa mig på Instagram. Vänta. Ni kan ta och följa mig om ni vill. Elinor 525. Och sådär. Eller det står där. Knappen passar i grönt. Fotboll forever. Isabella, Emily, Sofia, Alva, Elinor, Linnea, älskar er. Också Signe. Och de första bilderna är sådär. Och ja. Så är det så musik. Oj, nu kommer jag tillbaka. Sen tomt. Sen kommer jag. Nej, jag hade inte. Då står det så här att man kan söka på Google. Sen går jag till program. Där hade jag allt jag redan har visat. Sen har jag, ja, där. Och så har jag där. Sen kommer vi vidare till det här spelet. Och så tänkte jag. Sen var det inget mer. Och ja, men hoppas vi ses i nästa video. Det var allt som var i min mobil. Och jag har en Samsung Galaxy S2 Plus. Alltså, jag tycker inte iPhone ser bra. För man tappar dem typ i golvet en gång. Så går den typ sönder. Den här har jag kastat i väggen och i golvet och inte sönder. Eller iPhone är jättebra sådana. Jag vill inte ha en.